Hej, jag heter Lars. Här står jag med våran nya starthjälp. Och det är ett sånt här batteripack som man både kan starta bilar med och använda för att ladda telefoner eller datorer. Och just det här är på 10 400 mAh. Du har olika utgångar här. Du har USB och du har USB-C. Och sen så där laddar man, då kopplar man in den kabel som följer med. Då är det en sån här för att ladda, så att det är USB i ena änden. Kan man ju koppla in i en dator och ladda den här om man vill, eller du kan koppla in den i bilen till en cigarettplugg. Eller så kan du ladda den i vägguttaget med den adaptern som följer med. Och här är kablarna som man använder då när man ska starta upp bilen. Och sen kan man får man slå på huvudströmmen och så kollar man här och så ser man hur mycket ström som är i batteripacket då. Och när du laddar telefonen så är det induktionsladdning, så du kan lägga den på här. Därför det är en sån snygg symbol. Och sen är det faktiskt ett däckmönster där också. Det tycker jag är lite roligt. Och så är det en lampa. Det kan ju vara bra om det är mörkt ute. Man behöver lysa lite. Så där, nödlampa är det också. Den blinkar om du vill ha lite uppmärksamhet. Nu tänkte jag se om det går att starta en bil. Så att vi går väl bort i verkstaden och kollar om det går. Så där, då ska vi se om det här fungerar. Nu är det ett överbelastningsskydd i de här nya starthjälparna för att spara batteripacket. Och då är det så här att det blinkar på detta sättet innan man har kopplat in det. Och om man då har kopplat rätt så kommer det lysa grönt och så blir det en ljudsignal. Så ska den röda sitta på plus och den svarta på minus. Och så ska vi se här. Kolla. Nu är det klart att starta. Nu är det lite klurigt med den här bilen för att jag är rädd att jag inte får tillräckligt lång tid på mig för att få den att gå igång riktigt. Men det kommer att se om starthjälpen orkar. Och sen slår den ifrån efter 4 sekunder om den inte har startat. Ja, det räckte ju faktiskt för att få motorn att vilja starta, men 4 sekunder har man på sig. Jag ska prova igen här och se om. Det är ju riktigt bra. Fantastiskt. Med ett batteri i och ha starthjälpen som hjälper till så kommer det att fungera jättebra. Tack för att ni kollade.